Julia Bergman avslöjar könet på bebisen, bekräftar stora lyckan, det är en. Julia Bergman och Dennis Everberg väntar sitt tredje gemensamma barn. Nu avslöjar Julia könet på bebisen som beräknas födas i september. Julia Bergman blev känd för flera år sedan när hon var med i TV3-serien Unga mammor med sonen Milan. Julia och sonen gjorde ett väldigt stort avtryck i serien och fick sedan sin alldeles egna serie Julia Milan. Idag är Julia tillsammans med hockeyproffset Dennis Everberg och tillsammans har de döttrarna Zelda och Ilse. Julia Bergman avslöjar könet på bebisen. För några månader sedan kom Julia med det glädjande beskedet att hon och Dennis väntar sitt tredje gemensamma barn, vilket blir Julias fjärde. På Instagram bekräftar hon äntligen vad det blir för kön på familjens nya tillskott. It's A, B, O, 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 Y. Vi vill egentligen vänta med att ta reda på könet tills födseln, men Zelda har verkligen varit så engagerad denna graviditeten och ville så gärna få poppa en ballong. Milan och Ilse var inte så brydda över just det, men tycker att det ska bli spännande med en lillebror, skriver Julia i ett inlägg på Instagram. Vi önskar dem all lycka med den nya bebisen. Arvid Stark avslöjar bortklippta scenerna i Gift vid första ögonkastet. Arvid Stark är en av deltagarna som söker kärleken i Gift vid första ögonkastet. Nu berättar han för Hänt om alkoholkonsumtionen och de bortklippta scenerna. I Gift vid första ögonkastet får tittarna följa 8 deltagare i deras jakt på kärleken när de blir ihoprejda av experter för att sedan gifta sig direkt. Sedan får vi följa de nygifta paren i deras upp- och nedgångar i programmet. En av deltagarna som söker kärleken i vårens säsong av Gift vid första ögonkastet är militärofficeren Arvid Stark, 34, som paras ihop med mäklaren Ida Lind, 35. Paret väcker många reaktioner bland tittarna och inte minst när Arvid och Ida diskuterar alkoholkonsumtion. Arvids diskussion med Ida i Gift vid första ögonkastet, dealbreaker. I kvällens avsnitt ska de 4 paren i Gift vid första ögonkastet åka ut på en naturnära helg tillsammans där de får bo i varsin stuga. Det är här de olika paren möts för första gången och det var uppdukat till en lite mer festlig stämning där de alla får lära känna varandra och dela med sig av sina erfarenheter. Under en grillmiddag går Ida och en annan deltagare iväg för att ta en shot, något som väckte starka känslor hos Arvid. När Arvid och Ida diskuterar hur mycket alkohol de ska ta med sig ut till parhelgen. I scenen får vi se hur Ida frågar Arvid hur många flaskor bubbel de ska ta med sig. Arvid menar på att det räcker med en flaska varpå Ida frågar om de inte ska ta med sig 3 stycken. Det tittarna inte vet är att de klipper mitt i meningen, Ida fortsätter med, ska vi inte ta med 3 så vi kan bjuda de andra paren också. Man får det att framstå som att Ida vill dricka 3 flaskor bubbel och festa på, säger Arvid,